Filmstore J. Malmsten Animations presenterar en Super Sketchvision-produktion, MHO Marathon. Exploitation var ofta gjord av folk som inte riktigt insåg vad de gjorde. Franska nya vågen skapades av filmmakare som inte hade full koll på filmkonsten. En annan som inte hade någon aning om vad han höll på med var Sveriges alldeles egna helylle original i filmhistorien, Mats Helge Olsson. Idag fyller han år och det ska vi fira genom att se på hans filmer med jämna mellanrum under den närmaste tiden framöver. Men varning utfärdas. I och med att dessa filmer oftast är väldigt svåra att få tag på och ofta saknar officiella videoupplagor har jag valt att vara lite mer ingående i handlingen än vad som är normalt för recensionssammanhang. Därmed säger jag redan nu att jag inte kommer backa för potentiella spoilers. Du har blivit varnad. Volym 1. I död mans spår. Jag, liksom många andra när jag hörde talas om Mats Helge, fick först höra om hans action-epos Ninja Mission. Men bara för att reta gallfeber på min vän Mr. Yamamoto så ska vi inte börja med det. För innan Mats Helge gjorde ninjafilmer dubbade till svengelska så startade han sin karriär som filmmakare med westernfilmer. Och det är där vi börjar i vår resa genom Mats Helges filmografiska höjdpunkter. Året är 1975. Svensk TV ligger mitt emellan bröderna Cartwright och familjen Mackahan. Ute i den småländska skogen vid nöjesparken High Chaparral har Mats Helge samlat ihop svensk skådeselit. Några picadoller och en filmkamera för att spela in en äventyrsfilm med mycket pang-pang. Tagline säger väl allt. Det är jubel i västerbusken helt enkelt. Vi kastas direkt in i en jakt och en okänd gammal gubbe staplar genom skogen med ett gäng skumma typer efter sig. Han kommer in till en knasig krog där hela en halvan står och tjafsar på varandra. Ja, de har jag satt upp där uppe. Bägge två. Där uppe? De ska sätta sig upp på notan! Men det är inte dem han är ute efter. Det är krogens prostitut. Men om ni söker efter Het Älskog så finner ni det inte här. För till hennes förvåning är han hennes far. Jag är din far. Och vill lämna efter sig hela sin förmögenhet till henne. Eller i alla fall en karta och en uppmaning att söka upp suputen Ben Walker. Som försvar mot busarna som också är ute efter skatten. Vilka är då busarna? Jo, ingen mindre än Jake Logan och hans band med fruktad rövare. Är han ond? Ja, avgör själv. Lyssna bara på hans ondskefulla skratt. Prostitutet. Jag försöker desperat att inte säga horan. Och jag minns inte hennes namn. Hittade Walken nästa lada. Och det visade sig vara ingen annan än Carl Gustav Lindstedt. Originalbäck i egen hög person. Han är dyngrak och fullfärd att dansa runt och dricka iced fizz. Jag har ingen aning om vad det är. Men vi får väl ta det som den lokala hembrända floran som serverades i kylplåtbunken. Efter mycket övertalning får hon honom att agera livvakt för den netta summan $200. Jaha. Och du menar att jag ska tro för $200? Ja, jag ska hjälpa. Walker lever dock inte upp till sitt namn, för istället för att gå, som hans namn antyder, tycker han att det kommer gå mycket fortare att paddla kanot till graven som skatten är gömd in under. Under hela deras värde, Jake Logan... Jag bara älskar sheriffens uttal av huvudbusens namn. Just vad ska vara det, Jake Logan. Ta ditt gäng och stick, va? Jag vill inte ha något bråk här ikväll. Logan, de hack i häl och bjuder på många nälstrid. Så mycket att Walker måste tillkalla hjälp. Jag kan inte klara av sådana saker, då får jag backa ur det här. Nej, men du lovade ju mig att du skulle ta mig till den här platsen. Ja, men jag visste inte av det här. Nej. Men okej. Jag får skaffa några kompisar också. Det tuffaste råskinnen i trakten. Jag behöver också avskräck när jag får se den andra subuten. Hans stumme kompis och indianen Ugglan som mest sitter och täljer på sin pinne. Du ska vara tyst! Efter en natt supande och tittande på flickan när de åter iväg mot skatten och fler älskade utbryter. Överste Mortimer, nej förlåt, jag menar Jake Logan, får en flashback från sig förflutna. Skjuter flickvännen för att hon stod där. Hinner till slut i fatt, binder fast dem och får tag i kartan genom att örfila hjältinnan. Han gillar verkligen inte kvinnor. Jävlar, om ni har lurat mig. Walkers råskinn och Jakes busa dör en efter en och till slut är det bara Walker, hjältinnan, prostitutet och Logan som kommer fram till skatten. Och här kommer vi till filmens stora plot twist. Walker super för att när han kom på sin dotter i sängen med en okänd man så sköt han dottern.
av någon anledning. Och mannen kommer undan med en halsbjällra. Logan är ond för att han älskade en ung kvinna, men mitt i älskogen dundrar hennes far in och skjuter henne. Och det enda han har kvar som minne av den natten är hennes halsbjällra. Så mycket för den gemytliga uppsynen hos Ben Walker. Det hela gör sig upp i duell. Walker vandrar iväg med hjältinnan och hennes guld mot solnedgången i den glada musiken. Okej, vi delar tvärs av. Hälften var. Ja, om det är nödvändigt, vi var så generös, så gärna för mig. Mina övriga tankar om filmen. Jag hade märkt att Mats Helge inte alls varit ignorant till filmen om mannen utan namn. Staden i starten heter Carson City. Skatten ligger i en grav ute på ett fält. Duellen i slutet och såklart kopplingen mellan Logan och Walkers förflutna är direkta lyfter från Leones filmer. Dessutom är filmen väldigt svår att genreplacera. Ena stunden är det blodigt pang-pang. Andra stunden är det sköna montage stil med Butch Cassidy-filmen. Och tredje snubblar vi in i scenen som känns mer igen från Stefan och Christer än Sam Peckinpah. Så vad kan vi till slut kalla den? Jo, inget annat än vad folk alltid har kallat den. En lingonwestern. Är du Mats Helge fantast så är filmen ett måste att se. För er alla andra. Om ni inte är intresserade av svensk filmhistoria så kan jag bara beklaga mig för ert öde och låta er gå fri från detta verk. Det var allt för den här gången. Håll koll på Filmstar för del 2 i Mats Helge Olsson-maratonet. Ninja Mission! The good guys still wear black. Den som stiger av här, den skjuter jag.